Ja, det är fel med ass race. Are we recording now? Yeah. Yes, I am. Right, I'm good. Yeah, me too. So who's driving? I am good. Take me to the stars. Who's driving? Which car? So obviously I'm in the furthest most vehicle. But so I guess me and Joachim should be in the same vehicle. I guess I can drive. See if the car. Good stuff. See if we remembered to drive in the cars, or if we forgot the cars when we drove here. Yeah. That would be weird. We drove here but forgot the cars. Hey, we've done stupider things. Holy shit, the lag is real. Yeah. I'm getting some desync, but that's because of a live, I guess. And I am such a fucking scrub, so oh, there are the cars. I even brought the laser designator instead of the rangefinder. Right. Which one's which now? This one is the AA one. That's ours. Yeah. Autobots roll out. Hey, Frosty boys. You guys see anything? Yeah, that's hearing the radio going on and off. Vad du, Victor? Jag har bara radion, så jag knäppas på av om någon... Ja, jag har bara att den klickar, men inget. Can you hear this, Magnus? I can hear it. I can hear you as well, Joakim. Can you wait up a couple of seconds? Copy. Ser du något eller? Nej, ingen rör sig. Jag ser yeah, you can start driving again. Anyone seen a sign of the helicopter? No, nothing yet. Oh, jävlar! I guess you guys ran into us. Can't be helped. What happened? We're at the Overwatch 1 marker now. I can hear the gunship. Or maybe not. It does sound like an helicopter. We could drive up to the pump station to our southwest.
It seems abandoned. Yeah, I'm getting no contacts with thermals. Sounds like the helicopter is somewhere west. Should be, yeah. Let's throw up to there then and take a look. More with visuals. I can see a sniper tower from here. Bearing 273. I see a technical. Bearing 270. It's going right behind the tower now. Yeah, I see it as well. Yeah, I see the sniper tower. Count 4 people in it. I see the technical, and left of that is a patrol of 6 people. Yep, I see. I'm looking for contacts in the town, but I don't see anything to the west. The town seems clear. Anyone hear the heli? Yes. It's somewhere west, though, I think. I can't turn. Should we move up to Overwatch 2, or...? Yes, let's have to watch. Sure. Static MG bearing yes, 273, 400 meters. No, 900 meters. Say bearing again? 942 meters. 273. Yeah, I got him. Is he floating in the air? No, doesn't seem like it. Are you able to set up a force up, Joachim? I can take him from here, I think. Want to try and shoot him from here? Yeah, take your time, step up a good shot and get him. He's still standing. Switching scopes. I think the heli is southwest. Victor, are you ready? ETA ready. Get out, I can hear chopper approaching, I think. Yeah, it's west-southwest. Yeah, I see it. Should I take it from here? Yeah, take it out. Okay, I have a lock. Fucking it. Lost it. Okay, fire on the hole. That's a miss. Another miss.
rearming the truck. Yeah, I would say nice shooting, but how many magazines? Two. Hey, at least you got him. That's what counts. A bit hard that the models will start shooting soon. Wait, set on the middle. Is the helicopter out of range? Yeah, I have no vision. Should I set up the mortar here, or should we stick to the plan? I feel like they know where it is. We stick to the plan and we set up the mortars down there. Should we wait for the heli here, or...? Just drove one minus. I always forget that shit. Yeah, here comes some mortars. Okay. The heli again. Locking on. It's heading straight for us, man. Firing. Another fucking miss. Fucking flares. Can't get a lock now. Have a lock. Firing. Another miss. Firing. It's another miss. This is the last one. Should I look again and gamble, or should I try and fire it? Freehand. Firing towards the mortars now. I have a lock. I'm firing. That's a hit. It's going down. How are the mortars doing? They're landing. In 1 second. That looks pretty... You hit some sort of compound down there. Yeah, the mortar drivers or whatever operator are still up though. But you're on target. Yeah, I'll just keep firing there. It's excellent. Anton? Yeah, man. They're still up too. I'm bleeding. Accelerator will land again, 3 seconds. They're 1,000 meters away, Joachim. Can you get shots on them? I'm gonna need some practice though. This firm weapon sight is not for sniping. How are these rounds doing? They're doing well, we just have to keep shooting exactly where we're shooting. But you're gonna need a pretty direct hit to take him out. That is all the rounds. Yeah, one is down. Another is still up though. Both are still up. Trying my hand at sniping. You're shooting a bit low, Joachim. Got him.
One of the mortar guys is got out of the mortar and is running towards us now. The technical is right behind where the mortars were. The mortars are dealt with. So yeah, let's continue with the plan. We're going into the stage where we take go to the hill. I can see, I only see one target in the sniper towers now. They're dead, Anton. You don't need to keep shooting them. Anton, do you read? Yeah, I read. Are you shooting the tower? Yeah, I took one out. The tower is confirmed destroyed. And yeah, I can see that. So I'm packing up the mortar now. You got any more rounds? Because there's more targets. Yeah, I got rounds. There's two vehicle parks there. Could you mark it for me? 1500 meters west southwest. Yes. Is it the technical mark or? Yeah, that's one of the parks. Is it that exact location? I'm not good at marking the map, but I think so. Shoot a round or two there and we'll see. Right, two bombs outgoing. They're landing in 15 seconds. Splash in 4, 3, 2, 1. How's that? I didn't even see them. Did I mark so wrong? I shot at the tactical mark. There's another helicopter. Victor, we got a way to deal with that? Negative. Yep, the helicopter is right over the base now, coming towards us. There's a technical to our southwest as well. Okay. The two technicals to the north. Where's the heli? It's to our south. Is it coming towards us? Yeah, I think so. It's like right on us. Taking fire for the technicals. I think the people are still up there. Can you... Magnus, you with him? Yeah, where are they? I think just north. Magnus, are you up? Joachim, can you deal with Magnus? If I can find him. He was pretty close to you, I think. He shot a bunch of AT rounds. Anton, can you see anything at the technicals? Landed. So Magnus seems to be inside a cliff. Or above it. Can you treat him? I can see him moving. Magnus? I woke up. Oh.
can't see shit though. Magnus had two tentacles. Oh, those both exploded. I feel like we should move away from here now. I think we should, yeah. So there are people standing next to the other choppers, but they haven't lifted them yet. You had a whole bunch of missiles, right, Magnus? Yep. You want to try and free fire on the helis? Where are they? The heli marker. I could get some mortars in there, I think. If you want. How much more do we have left? Okay, I'm gonna go up on the hill. Start shooting these assholes. Is it okay if I try and snipe someone near the heli? So, does anyone have any idea how straight this thing shoots? So, it shoots where you're aiming. So, if you're continually looking at the helicopters, it should hit the helicopters. Nice. Yeah, excellent effect. That's the gunship down. The other helicopter is just a transport helicopter if we don't want to waste ammo on it. It is unarmed. I think it's, yeah. Nice. Rocked away. There's a pixel incoming from the southwest. It's driving along the road. It's by the mortar compound now. It's turning around now. Apparently the missile locked onto that broken thing. What? I can't lock onto the car. I get too far. Oh. Nice. Get erected free fire now.
Looks like there's a patrol. Yeah, there's a big patrol away. Southwest. Shao didn't bring the anti-person thing. Should we keep moving? Yeah, we keep moving now. You can drive first, so I know where we should go. Wait, Jorgen, wait. Oh, sorry. Ready. You can do inventory stuff from within the car, by the way, Magnus. Battery low. Ah. Someone just hit the town, whatever. All right. You're engaging something? Yeah, it's a guy standing there. It's not possible while we're driving. It's not for me. I'm not even gonna try that shot. We're going up on the hill right now. Binda Z och knappen bredvid Z att zooma in och ut. Jävligt nice. Vehicle is parked at the park marker. Technical bearing 252. Just lost it. Why aren't we parking in a way where we can actually use it against some cars? I park in the marker. I'll remove them. Hör inte Victor. Stå still. Stå still. Shots from the north. That's me firing. Yeah, you got it. Yep. Okay, so this way you should have a good view of the base and everything. Yeah. Truck 1 in position, coming for truck 2 minutes. Let me just spread them out, Joachim. That's very good. That's all the targets I can see, I think, down in the
compound. Yeah, there's a guy with an AT. He's yeah, he's down. Yeah, I wonder how that might have been. Shut your whore mouth. Taking them to the south. Where's the technical to the south? I haven't seen it. It's on the road, it's covered. It's oh, the patrol is coming up here. By that tower. They're 400 something meters away. I think it's a 50 cal. Yeah, it's Did it come from the tower to the southwest? Yeah, I think so. Person fired this movie.
have a vehicle moving. 221. 223. Yeah, it's armored. Move my way. Yeah, I can see it. Very close. Yeah, it minus. Where is it? 225. Anton is shooting at it. Southern part of the compound. Near the gate. The stop now. Titan has thermal if you use. Excellent effect. I think it's still up. No, I can't have much on it. Say again, Magnus? Oh. Why couldn't I lock onto it? I don't know. No idea. Ifrit moving west southwest. And I'm bearing 190 minus. Patrol west southwest too. It's done with the mortar compound now. Excellent hit. One more Ifrit Magnus moving across the airfield, bearing 221. Other side of the scientist buildings. It's to our west now. I see it, but I can't lock onto it. I know it's moving. We'll shoot it until I can lock on. Does anyone have a visual of the oil tanks from here? Yes. I can see them. Bearing 210 from where I am. You guys with thermals, what's the status of infantry in the base? Should we move through the base or should we move around it? There's a lot of infantry. Did you guys kill any scientists in the area? I only killed armed targets there. Yeah, me too. Smack!
plane taken off? Yes, there's a fighter plane. You're overshooting a bit. You walk in. I'm pretty sure you hit Magnus on top. Yes, I did. Joachim, can you get Magnus up? Yes. Sorry, Magnus. So the plane is turning around on the wrong way? Sure thing. Well, that plane is gonna be fun. So it's circling back around. It won't actually let me get the last ammo from... So we're on status? We're up. What's the ammo situation in the cars? Very low. I got 3 missiles left. I'm gonna try to take out this plane with the manual aim. One AA missile. You do? Yes. Where? Right here in my hand. Oh. Is that the last one? Yep. Oh, fucking! Did we get it? Report? And the power flares. What a coward. Magnus? What? Yeah, I just want to make sure you're not dead. I need morphine. wait. I'm bandaging. Light pain, so yeah, one more.
There we go. So should we try to drive down and get the scientists out? It can't see foot units on radar, the plane. Yes, I need to do some medicine. Seems to see the infantry pretty well to me. Want it to Victor because it's inside the agent G. Yeah. And the plane comes again. Want Victor. I can treat them. Let's see. Okay. I just have to select the machine gun. I'm bandaging him now. That's bleeding. All right. Thanks, Magnus. There we go. Hello. User left your channel. I'm pretty hurt though. So yeah, he can't see infantry units on radar if we wanna take a car and like get down there quickly. Yeah, let's do it. Let's do it. Sure. That's wrecked. Let's get in here quickly. Kan vi prata svenska? Det kan vi. Jag tror att det finns en liten garageöppning på sidan av den stora byggnaden. Du kör ner dit och ställer den där. Nu, kör. Vart är ingången? Du breachar en ingång om du vill. Kommer planet. Kommer planet? Jag hör det i alla fall. Det är rätt körda i fall när vi börjar skjuta på oss i bilen. Men du flög just över oss. Jag tror det är lugnt. Ja. Skjuta Magnus eller? Vad sa du? Antar att Magnus slutade eller? Ja, han gav upp. Han sa att det inte var kul. Det var inte kul att snipa med den jävla armor repositet heller. Ska vi se, vilket... Vilket hus har det här i en garageöppning? Här! Här framme. Här runt då. Här är en kille. Okej. Okay. Det är mycket folk här runt oss. Ja, men jag har pekat dollarna. Jag tror att bilen är fast! Det verkar inte att den är så. Vi måste nog... Nu ska vi se, kan jag köra framåt? Ja, det kan jag. Jag vet inte ifall den här bilen får plats i den här garageöppningen. Oh, det fick den. Det finns en kille i bunkern just där. Kan du backa ut lite, Victor? Stopp. Ja, det är en kille rakt på. Två killar här.
backa. Alldeles bredvid bilen nu, kör. Kör. Här har han. Kör bara på honom, han är där framme. Jaha, vi har ingen ammo eller? Nej, jag har 6 kulor kvar. Jag vill att de ska räknas. Andra ska ta, stanna. Det fick han va? Det är en kille som är i bunken. Sådär. Mm. Jag tror vi körde över honom. Jag är ute nu. Ja, nej. Jag tror du kommer ut, Jocke. Jag är på väg. Här flus det för fulla muggar. Aj. Jag är träffad. Det är cool. Hela mig själv, men det kommer till planhelvetet också. Se om jag överlever det. Stå på heavy pain. Det är bara... deal with it. Oh. Jag ser ingen från bilen. Nej, jag vet inte, du kollapsar just. Nej, jag vet inte, snart det är att se om jag lyckas få liv igen. Nu är det tomt. Rätt mig från. Jag vet inte riktigt, ska se. Jag ska. Det var ju några bakom oss där ute som har sköt, men... Husen, ursäkta. Det är viktigt att säga svartvitt nu, va? Ja, precis. Den där är helt svart. Jag är inte pigg på att stå här ute. Nej, vi tar oss in i en byggnad. Technical åt sydäst, så att vi måste in någonstans. Vi tar oss in i en byggnad då, och så får vi fixa med den. Anton är då framme där, va? Undervåning är rensad. Jag har en forskare här. Fråga om man har någon vinner på det. Är det ni som skjuter? Nej. Kan du ge mig blod nu, Joakim? Jag ser verkligen inget. Jävlar! Ja, kanske när du... Ja, är det blod? Ja, att vi verkligen har oss. Mm. Bro. Och sköt en kille från. Så. Ja, jag vet inte. Det var, jag blev skjuten ute på fältet, eller på flygfältet bara. Typ sidan. Mm, jo, där jag såg nog. Jag bara... Har vi tagit den här killen till fånga? Ja. Det kan inte funka att backa pugga. Jag tog prisoner, men det funkar inte. Jag kan eskortera. Ja, men då så. Vad ska vi göra med honom då? Han är bilen. Ska vi sätta den i bilen? För att bilen får bara plats med 4. Ja, men vi har bara hittat en forskare ändå. Så. Det finns 3. Vi kan ju annars bara döda den. Det, alltså, en borde ju veta allting. Precis, det är så det funkar med vetenskap. Fan. Då kan vi säga att den som beter sig bäst får leva. Exakt. Han som ger oss mest vinner beredd att leva. Precis. Oj, vi har en bil som
vad det är som kan röra på tungan mest. Alla hjulen är sönder skjuten på bilen. Det är det. Så här jävla flygplanet. Vi får hitta ett alternativt fordon. Mm, ja, det verkar så. Vi fastnar han civila killen där inne, men... Jag kan sitta där och skämma oss. Mm. Vart ska vi ha han istället då? Skjut han då. Vi skjuter han. Jag tar den som här baracken också. Det finns fler här. Ja. Oh, det är fler killar där inne. Jag tror inte. Jag tror inte en där. Fanns det rätt? Jag är extra ont. Ja, det är det sånt här man ska lägga på YouTube? Det... Precis. Tre döda killar va? Vi orkar inte, vi avrättar dem istället. Ja, precis. Fan vad jobbigt det är att rädda folk. Ja, att vara rädda. De var ju... Rädda är ju inte, de är ju helt fienden. Helt fienden. Precis, ja. Leder till. Askopi med fienden. Ska vi försöka bara ta oss över flygfältet och gå mot oljetankarna? Det finns ju, där det är heavy armor. Vi har ju sett tunga fordon komma därifrån. För att eventuellt kan stjäla ett och spränga sönder. Ja. Håller tankarna med det? Oh, nej, vänta. Jag ska ge mig för ikväll. Vad så? Okej. Okay. Ja, slut på ammo och allting och sånt där då. Ja. Vet inte. Jag kan ta kafagräs och ammo. Oh. Nej, men jag tror det får räcka för ikväll för mig. Okej. Okay. Okay. Tyvärr så. Vi hörs senare. Ja, det gör vi. Hej. Hej. User disconnected from your channel. Vad tror du vägen hämtar? Jag står här. Jaha. Vill du köra vidare eller? Ja, varför inte? Varför inte? Du? Ja, absolut. Jag tycker om att spela Arma. Ja, jo, jag med. Jag ska lägga bort min Titan bara. Men folk verkar läsa lite. Ja. Ja. Det är inte så jättekul på kullen och bara liksom hoppa ut folk. Ska vi bara ska vi satsa på en sprängmarsch över till? En springmarsch? Är det någon... Alltså, är det innanför den där muren vid insnurran eller? Det där är det som är HQ tror jag. Så det är Officer HQ. Ja, precis. Så bortom det är. Så har du har ju ett torn där som du ser. Ja. Och så några sådana där... Så sen har jag våran boss. Jag har visserligen flygplan där också. Mm. In i hangarerna. Vi kan nog anta att de här... Säg igen. Då kommer nog bli av med andra flygplanet. Jag har tur. Men det kommer ju fordon att försöka skjuta ner oss och försöka lyfta. Mm. Vi får vänta på att det har passerat kanske. Har du thermals? Nej. Bunkerna ser tomma ut i alla fall. Ja, alltså jag sköt en hel del mot dem från kullen. Ja. Alla möjliga bunkrar sköt jag på. Det ryker ju om planet. Vi har ju fått in och träffar på den. Ja. Den här bunkern som jag pekar på. Har vi skjutit på den tror vi? Kanske. Ska kolla och kika hur det ser ut. Den är ju som på bortre sidan från kullen sett. Ja. Alltså jag kan ju ha sett någon där uppe i den. Men jag kan ju fortfarande ha den nere. Tornet då? Där, ser man någonting med?
Nej, det verkar lugnt där. Det var det vi sköt på som du satt i och sköt på. Vi kollar den här bunken då, sen så tar vi emot formen. Ja. Sa du? Åh, jävlar, förlåt. Jag ser ingen där inne. Du då? Nej. Det är plan där inne. Torna borta syd som det sticker upp ett huvud ur. Hur är det? Ja, det jag sitter med två huvuden i den närmaste och två huvuden i den. Jävlar! Oh. Jag kom därifrån. Det lät som sydöst, eller? Eller pixeltornet ner längs. Alltså vi är ju i ljus nu, men vi kan ta ut de här lamporna. Sprang du? Sprang tvärs över i skydd. Jag vill ha monsterlamporna, ta ett helt mag och döda. Så. Det fann du min syn. Jag kommer leva till din sida. Har du kollat alla? Nej, jag tog bara den första bästa. Oj, en kilka? Då har vi vad vi kan göra med den här i alla fall. Är du som gunner eller? Nej, du är... Ja, jag är gunner. Jag är driver nu. Lyssna när du hör. Kan du höra? Kan vi höra planet härifrån eller ska vi bara försöka ta det? Vi får försöka killa så att de inte tar oss. Jag är ute nu, jag kan lyssna. Jag älskar på bunken. Vilken bunker? Den vi såg förut. Absolut, vi har sett det på efterplanet. Ta den där på G från öst nu. Ska jag köra ut och så ska vi försöka ta den? Ja, test. Den är ändå sjukt bra. Det är så stilla. Ja, jag tror jag fick det. Är du inne? Ja, du är i vagnen. Det stod ju stilla i luften. Jaså? Ja. Jag ser vrakdelar som flyger ner framför mig. Så. Ja, men då så. Ska vi kolla in vad det finns med för vagnen? Det finns någonting nu. Mm. Här är ett plan. What? Det var här det kraschade antar jag. Vart är det? Jag undrar. Undrar vad de är för form. Jävlar. De är eld för någonting. Ja. Vad ser du ut? Är det 300? Ja, det är. Jag kan sluta skjuta nu. En kille som kommer från tornet, säger de. Ja. Han är precis nere nu. Kan det? Nej. Ja. Ska vi se vad fall vi kan? Vilken kille som kommer? Vet du den andra tornet eller? Ja, varför inte? Kom kort i delen. Det är 100 meter.
Där ja. Snabbt gjort från 35 mm. Ska vi ta en andra T100 nu, eller ska vi köra den här? Jag gillar den här, men det är ju smart att ta C100. Jag tänkte för att ta ut fordon också. Jag hoppar ut och byter. Vart är det ifrån? Han var här bakom planet. Jag bandagerar. Är det någon som ska hoppa in i vagnen? Jag får se. Jag håller på att bandagera. Jag slutar skjuta på mig i alla fall. Snällt av dem. Jag såg i andra vagnen som sköt, inte den här. Som du är vid. Jag kan hoppa in i den. Så. Flög den igenom? Det ser ut som den flyger igenom, eller? Nej, det ser ut som sprängas där, tycker jag. Du verkar vara mer effektiv i alla fall. Hejo! Snyggt jobbat! Där ja. Hur ska vi ta oss tillbaka då? Vi sprängde alla helikoptrarna. Det var kanske bäst. Mariden under commission. Mariden antar jag. Mariden är snabbare. Kör upp bredvid nu. Jag är bredvid. Ja, vad säger du? Ta sen den jävla vindsnurren också. Är du kvar ammo? Nej, nu är slut. Kommer du ihåg när vi körde den här typ evolution-uppdraget i Arma 1? Nej. Det var så här, du dödade och ju fler dödades, desto godare grejer fick du. Typ.
Nej, jag kommer inte alls ihåg. Okej. Ja, så var det i alla fall. Så var det i alla fall. I alla fall då kunde du liksom ha typ så här harp. Alltså typ som du kunde ladda om dina fordon på. Är du fast nu? Ja. Och hjulen är trasiga. Jag har inte mitt toolkit här. Kunde du köra in i de här? Ser du inte att du kör någonstans? Jag siktade på att köra över. Jag tänkte att vi kunde ha kört över dem istället. Hur ska han haft oss ut liksom? Ja, de här som inte är på backen istället. Men i alla fall så det fanns ju en Vulcan cannon, om du kommer ihåg den i omväg. Ja, som fan. Ja, ja, då hade ju den och satt typ oändligt med ammo. Då stod det utanför en stad och var så här, typ som Invaden Annex, att du skulle ta varje stad. Mm. Ja, så tog man bara där med oändligt med ammo och bara körde sönder alla byggnader för att vi inte skulle gå in och liksom riskera någonting. Ja, det har ofta varit så att bara anti-air-fordon har passat sig ännu bättre för ja. Folk. Typ. Ja, det blir ju helt grej med Vulcan, de var ju underbara. Jag kommer nog ganska många kills i uppdraget. Du? Ja. Jag har skjutit kanske 3 stycken. Okej. Du får nog då typ på 60. Men med alla liksom mortar så liksom jag stod och sköt med 50 kärl också på kullarna. Magnus tröttnade. Mm. Och Jocke tröttnade också. Tydligen. Jag tycker vi spenderade lite för mycket tid uppe på berget liksom. Ja, jo det gjorde vi. Alltså, menar du första berget eller andra berget? Ja, andra berget. Det är som vi stod på sist. Mm, jo. Alltså, det blir lite fuskigt när... När man liksom har... Thermals och allting. Svårt att hålla bra balans där. Alltså, det är dumt att liksom gå in när man har allt. Jag antar det. Samtidigt så blir det roligare spel då. Men det är också sådär att... Det var därför jag skickat ut massa grejer. Jag bara kör söderut förresten. Ja, jag kan säga att vi är klar, eller? Jag antar det. Jag player exit och ser hur många tog jag. Tekniskt sett. Det här är fördå. User left your channel. Channel switched. Jag fick 7 stycken. Oj. Det är så otroligt korrekt ihop till och med. Det är som att jag inte ska räkna så högt.